Men i och med att det är ett tillväxtbolag så är det väldigt kul att jobba med just rekryteringen. För det är vi som också är en väldigt stor del av den tillväxten som vi vill ska ske. Vår roll är otroligt viktig där, att vi ser till att träffa rätt personer som är rätt för bolaget och som kan bidra till att Concede blir ännu bättre och starkare och större. Det roligaste är att man får vara med från första början egentligen och följa en kandidat som sen blir en medarbetare. Jag ser bra och stor potential i bolaget och vi växer så vi knakar. Det har väl ingen kunnat undgå. Det är såklart väldigt kul att ha mycket att göra, för det är ju rekrytering det börjar med, att hitta konsulterna då. Vi är ett otroligt familjärt bolag och vi har väldigt mycket förståelse som sagt för att människor har en familj och ett privatliv. Så jag tror att det är den här kombinationen av att vi har den här sunda miljön men också de här spännande projekten som gör att vi är en otroligt bra arbetsgivare. Det är god stämning här på kontoret generellt. Högt i tak, kul. Vid tre så sätter man sig och dricker en kopp kaffe och snackar lite skit helt enkelt. Det är kul att jobba till. Det är ingen söndagsångest.